Nu har vi fått sällskapet av skådespelare Maria Lundqvist. Välkommen hit. Tack, tack. Du som har i med den här, alltså jag, man säger den här titeln så säger jag alltså en underbar jävla jul. Ja. Alltså man poängterar det på något sätt. Där spelar du dels mot Robert Gustafsson och också mot din son Anton. Berätta lite om filmen. Ja, alltså det är en ganska befriande härlig film som går från rädsla till mod, tror jag säga. Handlar om ett par som redan försöker vara modiga, men i en familj med många familjer eller många runt omkring sig som inte är så modiga, som är ganska rädda för det de försöker skapa, nämligen en fristad kring sin kärlek, och de ska skaffa barn med en kvinna, men de är två pojkar som lever tillsammans. Är det att det kommer upp, alltså inte nya egentligen, men att man vågar ta upp liksom andra vardagliga saker, alltså situationer som händer i livet på ett annat sätt idag än vad det var tidigare? Förut har vi alltid sett den här vanliga familjen som det är kaos i. Ja. Men det är nya familjekonstellationer. Ja, sen kommer ju skilsmässofilmerna, eller hur? Precis. Men nu är det liksom bögfilmerna. men jag tror att det är bra att vi tar små steg, för det här är stora saker för oss att erövra och våga tänja på våra toleransgränser för vad vi ska kunna acceptera och förstå och klara av och liksom behärska. Så att, det här är nog ett steg i rätt riktning att bredda ytterligare. Sen på den här julaftonen så kommer ju dessutom äldre med konservativa i våran film då, idéer om hur att leva. Hon tror att hon är sverigedemokrat. Och det finns unga med den här nyfikenheten och den totala fördomsfria attityden. Och sen har vi några som då kommer med libanesisk fiskgryta och hemmarullade kåldolmar. Nej, dolmades förstås. Och det i sig klarar ju inte den svenska kraven på hur vi ska leva kring en julafton. Man bara skrattar när man bara berättar om det. Ja. Men om man tittar på din egen karaktär då, hur är hon? Alltså hon är en produkt av en relation där hon har stått i stå och blivit gått i skuggan, tror jag, av en man som har varit väldigt dominant. Och det är också ganska igenkänningsbart, tror jag. Även om jag hoppas att den där generationen kvinnor kanske kommer att tunnas ut. Mm. Men hon är lika rädd, fast hon försöker att få sonen, som då är bög, att lära, att förstå honom och få sin egna man, som är oerhört rädd, att komma tillbaka och älska sonen för det han är. Så hon är en medlare. Det är just det här medlaren som står mitt emellan hela tiden. Ja. Och vad hon än gör och vad hon än säger så trampar hon hela tiden i klaveret. Mm. Du spelar ju mot din egen son, men vi ska ta titta på ett klipp här. Mm. Vad mycket saker! Ja, vi köpte det ju möblerat då, för att kvinnan som bodde där, hon hade inga släktingar förutom det där barnbarnet i USA då, och han ville bara bli av med det. Så då fick vi det billigt. Ja, och vad är då billigt? Nej, men Ulf, gå inte in i det nu. Det är väl en fullständigt relevant fråga. Ulf! Ja, tanken är ju att vi ska byta ut möblerna mot våra egna, så lite pö om pö. Vad härligt att se er tillsammans. Hur var det att spela ihop? Jättebra. Mm. Alltså vi har ju haft med varandra att göra liksom, under många år. Så det kändes väldigt naturligt. Jag kliver ju lite gärna ifrån mig själv som mamma in i den här Monica-rollen. Vilket kanske gör det enkelt för Anton då att skapa någon sorts fristad kring att han också får bli en annan. Och där möttes ju ändå det som vi känner, nämligen Maria, mamma Maria och Anton. Våra energier möttes mitt i det där. Förstår du vad jag menar? Mm. Det var väldigt mysigt var det och väldigt skönt. Var det inte svårt i början? För vad jag förstått så har han sagt att det var typ 2 sekunder ångest. Det där förstår jag inte vad han pratar. 2 sekunder ångest gick det över. Ja, han sa det. Jag hörde också det. Att han tyckte att... Men jag tror att det kanske hade att göra med att det var första gången för honom. Jag är mer trygg i min skådespelarroll än vad kanske Anton har hunnit bli nu då. Men han sa att det släppte. Och det tror jag, det är klart att man måste vara varsam med varandra. För det, hade jag gått in och smygregisserat honom eller gått in och varit mamma med honom, så hade det inte varit bra. Och han märkte väl att jag gjorde inte det. Jag lät regin gå till Helena och så var jag bara kollegialt stöttande liksom. Och det är lätt att göra med Anton. Han är ju suverän skådespelare. Ja, vad roligt. Ja. Vad kul att hitta och få göra den idén. Och så jag tänkte bara att just att du spelar ändå mamma och han spelar ändå så. Ja, precis. Att ändå liksom distansera sig till det. Men jag tror också att en av förklaringarna till att vi är ganska onevrotiska som skådespelare, både Anton och jag. Så att det var inte... En del skådespelare har liksom ångest och oro och en väldigt så här, man måste framverka och det tar mycket kraft. Jag är lite enklare, tror jag. Och Anton också. Mm. Det var då bra blir det lättare. Men jag tänkte på, så nu jobbar jag med Helena, som du har känt i många år. Hur var det att jobba med henne som regissör?
Väldigt roligt. Lite krävande, för hon är en intensiv person som har ett snabbt och högt tempo och vill väldigt mycket. Och snabbt. Hon är otålig. Men för mig då, som jag har jobbat med Helena och vet att hon är ju sån som skådespelare också, intensiv, så var det en fröjd, för att hon kunde också knuffa oss ganska snabbt dithän hon ville, och hon gav plats för skådespeleriet i och med att hon är skådespelare själv. Så hon vet vad det är, den innebörden är? Ja, det är många, tyvärr är det många regissörer man jobbar med som inte är intresserade av skådespeleri, konstigt nog. De är intresserade av att få gjort en film med snygga bilder och få att texten blir sagd, och så glömmer de bort pauser, kommatecken och det som uppstår mellan skådespelare när skådespelarna lirar rätt. Mm. Och då, det vet Helena. Och det fångade hon, ja, också. Hon lät oss få vara i det där, den där tystnaden som blir magisk. Mm. Nu, det är en julfilm, och jag var ute idag på stan och det började komma upp julsaker. Mm. Jag tycker det är superhärligt. Ja. Hur är din inställning till julen? Superhärligt. Jag tycker också jag tycker det. Vad tycker är det med julen du tycker om? Men, ja, det är nog det fåniga i att få lov att iklä sig barnens ögon igen. Mm. Att få pynta och göra vackert och få skapa de här små krubborna lite överallt. Av ljus och stjärnor och blommor och sånt där. Jag har ingen ångest. Det finns ju många som är väldigt ensamma under julen och har lite ångest för det. Men kan vi tänka på något annat sätt? Jag älskar också julen, och för de som har den här ångesten. Mm. Något tips till dem? Nej, men ge tips till oss. Mm. Att se dem. Exakt. Att vara med dem. Att lätta lite gärna på våran egna enkla ångest som har med att man inte orkar eller vågar konfrontera de som faktiskt finns nära. Och istället tänka på att vi har folk som står oss nära. Tänk på de som inte har någon. Mm. Kanske engagera sig ytterligare, skänka ett bidrag, besöka några av de hem som öppnas upp kring jul och vara med dem. Ringa extra till dem som vi vet i grannar som bor ensamma. Vi vet ju vilka vi har som inte har någon. Var lite mer uppmärksam på. Skicka några extra sms och gå över med en blomma. Det hjälper jättemycket. Mm. Och bjuda in dem på mat kanske. Bjuda in dem på mat. Nu kommer maten till oss som inte är ensamma.